Nicola Klaus, du är Sveriges ambassadör i London och samtidigt också en av våra mest uppkopplade ambassadörer. Du bloggar och twittrar i tjänsten och ambassaden som helhet är också väldigt aktiv i att utnyttja de nya verktygen. Varför har ni valt att engagera er på det här sättet? Ja, det är flera skäl. Dels därför att det är ett väldigt bra sätt att nå ut till en väldigt bred publik. Men också därför att det är ett väldigt bra sätt att finnas med i vad jag skulle bedöma vara en teknologisk revolution. Och är man inte inne i flödena så är det ganska svårt att förstå dem. Hur arbetar ni då, ja, både digitalt och konventionellt, med att föra ut Sverige och göra Sverige och svenska prioriteringar relevanta i Storbritannien? Ja, genom att blogga och twittra så kan vi få ut väldigt mycket information om vad som händer i Sverige politiskt, ekonomi, kultur i andra områden som vi gärna fokuserar på. Men också kan vi berätta mycket om vad vi gör på ambassaden. Och där får jag ju ofta kommentarer från personer som har läst och tycker kanske att något blogginlägg då var särskilt intressant. Ett sådant inlägg, faktiskt lite festligt nog, var just när jag skrev om Zlatans historiska mål. Det har fått väldigt många festliga kommentarer kring. Men sen är det också att rent allmänt uppmärksamma svenskar och svensk-brittiskt samarbete i olika sammanhang. Så det finns ju väldigt många intressanta sätt att förmedla det på genom just sociala medier. Skulle du säga att det är nödvändigt att på något sätt som ambassad förhålla sig till en digital diplomati? I dagens värld skulle jag nog säga att så uppkopplade som vi är så kan man i princip inte stå utanför. Och vi hade faktiskt ett evenemang här under hösten kring digital diplomati som vi gjorde tillsammans med BBC och Foreign Office och British Council, där vi hade en väldigt bra diskussion om varför det var den nya diplomatin. Och den är här för att stanna. Om du skulle dela med dig av några av era erfarenheter och dela ut något råd till andra som tvekar inför att engagera sig i att bedriva offentlig diplomati i de digitala kanalerna, vad skulle det vara? Jag tror att det är viktigt att finnas med i det här sammanhanget, därför att ju längre man väntar, eftersom, som jag lite sa tidigare, lite av en teknologisk revolution, och då är det viktigt att man inte kommer med för sent, för då blir det mer av en uppförsbacke. Så jag skulle säga, försök att börja så tidigt som möjligt. Och hur ser du på relationen mellan Stockholm och ambassaden och behov av stöd från Stockholm och den typen av saker, prioriteringar, resurser och sånt? Jag tycker att vi har väldigt god hjälp av Stockholm, och det som är väldigt bra för oss är när det händer mycket saker policymässigt, och det har vi ju verkligen ingen, så att säga, underskott på spännande saker som händer inom utrikespolitiken. En stor fråga förra året har till exempel varit Arktis som vi har kunnat göra mycket på ambassaden. Men där finns ju hela tiden ett samspel. Det som kan vara begränsande för oss, det är ju vår egen kapacitet, och där får vi ju ibland fundera lite över hur mycket vi mäktar med. Men jag tycker, är man disciplinerad och försöker lägga ribban någorlunda, så att säga, inte för högt men rimligt, så kan man göra rätt mycket.